Ja, jag heter också Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef här på Internetstiftelsen. Och idag ska jag berätta lite om barnen och hur de använder internet. När vi pratar barn i den här datan så är det barn mellan 8 och 19 år. Och det här är barnens egen data. Vi gör varje år en rapport som heter Svenskarna och internet, där vi kartlägger svenskarnas internetanvändning. Och nytt för 2021 års rapport var att vi intervjuade barn från 8 till 19 år. Och det är ganska intressant, för när vi tittar ibland på föräldrarnas bild av barnens användning och barnens bild, så går de inte alltid i samma linje. Man har lite olika syn på internetanvändningen där hemma. Ja, en viktig utgångspunkt att ha med sig när man pratar om barns internetanvändning, det är att den har förändrats drastiskt på ungefär 10 år. Om vi tittar tillbaka 10 år så skulle vi kanske bli chockade när vi tittar på hur mycket barnen använder internet idag. Men det är enorm. Och många barn skyller inte på när de är på internet eller inte. Och en stor del till den här förändringen är naturligtvis mobilen. De har tillgång till nätet hela tiden och även sociala medier. Sociala medier är en stor del av barnets internetanvändning. Vi börjar kika först på internetanvändningen i stort, 8 år och uppåt i Sverige. 94% av svenskarna använder internet. Men tittar vi på den här målgruppen så är det i princip alla som använder internet. Så de är och har anammat den digitala världen helt och fullt. I den här presentationen så kommer det komma några filmer. Och det är skådespelare som har spelat in citat direkt från undersökningen. Så det här är barnens egna ord. Och tanken med dem är att vi ska få lite mer kött och blod till datan. Vi börjar med att kika på sociala medier. Jag skickar nästan aldrig sms. Jag snackar med mina kompisar på Snapchat istället. Jag och mina kompisar snackar i skolan när vi ses. Och sen fortsätter vi snacka i Discord när vi spelar. Ja, men så här ser det ut. Livet flyter in och ut mellan plattformar, IRL, online. Det spelar ingen roll. Det är som en förlängning av barnen själva, det här digitala, som vi kanske ibland skiljer på mellan IRL och online. Ja, jag tänkte, ska vi börja med att titta lite på internetanvändningen kopplat till sociala medier. 95% av svenskarna 8 år och uppåt använder sociala medier. Förlåt, 95% av internetanvändarna ska jag säga. Och om man tittar på oss vuxna användare så är helt klart Facebook den tjänst vi använder allra mest. Över 50% använder Facebook varje dag. Och nummer 2 är Instagram. Och som ni ser är också YouTube en stor tjänst. Inte så högfrekvent som man använder den kanske varje dag, men vi kommer se genom hela den här undersökningen eller rapporten att YouTube är väldigt tongivande i faktiskt alla internetanvändares liv på ett eller annat sätt. Och vi brukar alltid diskutera, är YouTube ett socialt medie eller inte? Nu har vi valt att lägga dem bland sociala medier, men vi har sedan tidigare undersökningar sett att det är ungefär 4% av användarna som laddar upp innehåll på YouTube. Så att egentligen så kanske man inte ska räkna det som ett socialt medie. Men 95% av internetanvändarna använder alltså sociala medier. Och här har vi 1, Facebook, 2, Instagram. Och sen ser vi också att vi Snapchat, en fjärdedel, har växt till sig de senaste åren. Tittar vi bara några år tillbaka så var det ganska få användare som använde Snapchat bland de äldre. Men då går vi över då och tittar på hur det ser ut för de olika stadierna. Vi har delat in den här presentationen i låg, mellan, hög och gymnasiet. Ja, 60% av barnen på lågstadiet använder sociala medier varje dag. Som ni ser så är det nästan 90% som använder det någon gång. Och här är YouTube helt tongivande. Det är den tjänst som är absolut störst. Och vi får hoppa ganska många steg ner för att titta på nästa som står på listan. Och det är alltså TikTok som 30% använder någon gång och 18% använder dagligen. Och ganska få använder den som är nummer 3, Snapchat. Det händer väldigt mycket mellan lågstadiet och mellanstadiet. Häng med ska ni få se. Mellanstadiet, här är alltså över hälften av mellanstadiebarnen använder TikTok varje dag. Det är en jättestor tjänst. YouTube fortfarande väldigt stor. Och här har vi nummer 3, Snapchat. Och vi ser också att de tjänster som vi vuxna använder är inte speciellt stora i den här målgruppen överhuvudtaget. Men på högstadiet, då, vad händer då? Jo, Snapchat är nu helt plötsligt den största tjänsten för daglig användning. Det är ju där man ofta håller i sitt sociala liv och kommunicerar dygnet runt. Och vi ser även att TikTok är stor för den här målgruppen. Och nu börjar man se en krusning av de här tjänsterna som är stora för internetanvändarna i stort. Facebook börjar växa till sig lite grann och även Instagram som ni ser. Och om vi hoppar över till gymnasiet så ser vi att här är fortsatt Snapchat jättestor. Och faktiskt TikTok lite mindre.
såklart fortfarande stor. 45% av barnen på gymnasiet använder TikTok dagligen. Men som ni såg så var det långt över 50% av barnen på mellan- och högstadiet som använder tjänsten. Så det är lite skillnad mellan olika åldersgrupper i vilka sociala medier man är mest aktiv. Och sen är det så här att många av de här barnen använder ju flera olika tjänster och man använder dem på olika sätt. Och som ni hörde inledningsvis från de här citaten så kommunicerar man också i tjänster. Tidigare så var det mycket sms, men nu ser vi att man pratar i olika spel, man pratar i TikTok med varandra. Instagram är den tjänst som har växt snabbast när det gäller direktkommunikation. Så helt plötsligt så är tjänsterna inte av samma karaktär längre som de var tidigare. Och det är också en sak man ska ha koll på, tycker jag, som vuxen. Om vi då går över och tittar lite på hur man konsumerar medier. Nyhetskonsumtion. Jag gillar att vara uppdaterad om nyheter. Och jag får reda på det mesta genom YouTube eller mina andra sociala medier. Det var länge sedan jag läste en vanlig bok. Oftast så läser jag allting digitalt. Jag läser nyheterna digitalt varje dag. Ja, det är såklart en mix. Det är olika individer är olika. Och här ser vi ett diagram där den mörka stapeln i bakgrunden är internetanvändarna 8 år och äldre uppåt. Och de röda staplarna visar då lågstadiebarnens användning. Och jag tänkte fokusera lite grann på var de skiljer sig åt från vuxnas användande. Som ni ser så är det över 50% som faktiskt konsumerar ljudböcker. Den marknaden har exploderat de senaste åren. Och den här gruppen läser också mer böcker generellt. Så här är det fortfarande bokläsare och boklyssnande barnen. Så vi kommer se längre fram att det sjunker drastiskt med åldrarna. Ungefär hälften... Få läser digitala dagstidningar, egentligen bara 2% på nätet, så man får inte sina nyheter därifrån. Och relativt få tittar på vanlig tv. Det är de yngre som tittar mer på streamat innehåll. Och som ni ser, videobloggen eller vloggen är väldigt stor i de här barnens liv. 35% av lågstadiebarnen konsumerar innehåll i form av videoblogg. Och när man går över till mellanstadiet, då har vi helt plötsligt en fjärdedel som lyssnar på poddar. Det är fortfarande en ganska liten andel som tar del av nyheter via digitala dagstidningar eller papperstidningar. Och bara strax över hälften har läst en pappersbok det senaste året. Fortsatt samma siffra för videobloggen. 35% konsumerar innehåll från videoblogg. Och när vi då tittar på högstadiet, då har plötsligt en majoritet inte öppnat en pappersbok det senaste året. 80% tittar på strömmad videofilm. Väldigt mycket fokus på strömmat on demand. Man tittar inte på vad vi vuxna kanske kallar tablå-tv, utan man tittar on demand på det man vill när man vill. Vi kan också se att här är faktiskt videobloggen ännu större. Så att följa olika influencers är väldigt stor i den här målgruppen. Och nu är det 20% eller... Ja, 18% som tar del av nyheter, men fortsatt ganska få om man jämför med den vuxna befolkningen. Och sen när vi går in på gymnasiet då, nu är vi åtminstone uppe i drygt en tredjedel som tar del av nyheter via digitala dagstidningar. Och 46% lyssnar på poddar. Och här ser vi ännu tydligare, on demand streamat innehåll är det som gäller, det är där man lägger absolut mest krut. Ja, jag har varit inne på det tidigare. Genom hela undersökningen i alla åldersgrupper så är YouTube en väldigt stor kanal. 92% av barnen mellan 8 och 19 år använder YouTube. Och vi har ställt frågan till dem vad använder de YouTube till. För det är en kanal som innehåller väldigt mycket innehåll på olika sätt. Och många använder den här kanalen för att underhålla sig och titta på roliga videos. Men som ni ser så är det faktiskt så att många tar också del av skolarbete. Nästan en fjärdedel tar del av information och material för sina studier. Många tittar på instruktionsvideos, man lär sig saker på YouTube. Och även en grupp tittar även på nyheter och man lyssnar på musik. Så det här är en ganska mångfacetterad kanal som man måste ha koll på som vuxen. Vad är det för typ av innehåll man konsumerar där? Kanske inte bara de här roliga kattvideosarna man tittar på. Och sen är det så här att den främsta digitala nyhetskällan för barn i nästan alla skolåldrar är sociala medier. Till vänster så kan vi se den svarta stapeln som visar internetanvändarna 8 år och äldre. Och sen så kan vi se röd låg, lila mellanstadiet, gul hög och blå gymnasiet. Och som ni ser så är det 89% av internetanvändarna som tar del av nyheter om Sverige och omvärlden via nätet på ett eller annat sätt. Och de vuxna tar mycket större del av information från digitala dags- och kvälls- och lokaltidningar. Och det hänger med ända upp till när man går över till nyheter på sociala medier. Där kan vi se att de unga, speciellt barnen på högstadiet och gymnasiet, sticker ut. Så där är det sociala medier som är deras främsta nyhetskälla.
Och naturligtvis så tar de del av innehåll från just nyhetskanaler även på sociala medier. Men det är såklart en utmaning när man har en mix av innehåll från influencers, roliga lifehacks och videos tillsammans med riktiga nyheter. Så det här är en utmaning för dem, så de översköljs med information varje dag, och det kräver väldigt mycket av både vuxna och barn att navigera källkritiskt när man använder de här typen av kanaler. Och det är en fjärdedel av svenskarna som tar del av någon typ av samhällsinformation via myndigheters webbplatser. Och dit har ju barnen inte alls hittat i stor utsträckning, som ni ser. Det är egentligen bara gymnasieungdomarna, 17%, som har gjort det under det senaste året. Och vi har också frågat om begreppet digital källkritik. Här har vi frågat barn från 12 år och vuxna. Så här har vi inte barn mellan 8 och 12 med i undersökningen. Och där har vi också frågat hur pass väl känner man till begreppet digital källkritik. Känner man till det så väl att man skulle kunna förklara det för någon annan? Och som ni ser så de allra äldsta tycker att det här är ett väldigt svårt begrepp. De är inte insatta. Och tittar vi sen på 80-talisterna och 90-talisterna, då är det den gruppen som känner sig mest bekväm att faktiskt till och med kunna förklara för någon annan vad det innebär. Det här hänger troligtvis ihop med att de använder internet mycket mer, men också hoppas vi att de har matats med det källkritiska förhållningssättet i skolan på ett annat sätt än vad vi 70-talister kanske fick. Och 7 av 10 skolbarn följer streamers, tiktokare, influencers och youtubers på nätet. Det här är en jätteviktig del av deras användning. 86% av barnen på högstadiet följer minst en, och många av dem följer många fler än så, såklart. 80% av barnen på gymnasiet. Och vi bad barnen själva skriva vilka influencers följer ni i fritextsvaren när vi frågade dem i undersökningen. Och de namn som kommer upp störst här i ordmolnet är de som flest barn har angett som någon de följer. Och här har vi giganternas gigant, Therese Lindgren. Hon har hållit sig på toppen väldigt många år på olika sätt har hon arbetat. Och det här såklart, jag som jobbar med de här frågorna varje dag, för mig är det många namn jag känner igen, men många namn är nya för mig. Och jag har också tonårsbarn som jag måste diskutera med hemma, och jag har ingen aning om vilka de här personerna är och vad de står för och hur insatta de är i den journalistiska processen och så vidare. Så det är ganska spännande och utmanande. Men jag skulle vilja ta till det som ett exempel som då har varit på toppen väldigt länge. Jag vet inte om ni har noterat, men bara för några dagar sedan så höll hon en väldigt lång intervju med statsminister Magdalena Andersson, faktiskt nästan en kvart. Där hon sitter och i lugn och ro ber Magdalena svara på sina tittares eller följares frågor på Instagram. Hon har 1 miljon följare på Instagram. Det här klippet har visats nästan 400 000 gånger, fått 40 000 likes och det har kommit in nästan 900 kommentarer. Och i lugn och ro så får barnen via Therese Lindgren information om hur Sveriges statsminister och regeringen tänker kring kriget i Ukraina. Det är såklart för mig som förälder, som en lärare, kan ju inte annat än säga att det här var ett väldigt bra program, ett bra klipp, ett pedagogiskt, många barn uppskattar det. Men hur ska vi kunna lära barnen att skilja på en seriös influencer och en som inte är seriös? Den här kanalen, Therese, har ju mycket större räckvidd hos våra barn än vad många traditionella nyhetsmedier har. Så de här har ju en väldigt viktig roll, men det blir ännu mer utmanande för oss när vi ska värdera poddare, bloggare och så vidare med tillsammans med våra barn. Vilka kan man lita på, vilka kan man inte lita på? Det tror jag blir en stor utmaning när vi kommer till det källkritiska tänkandet framåt. Hur ska vi hantera och navigera i det här? En kort sammanfattning. Barnen 8-19 år. 99% använder internet. 97% använder sociala medier. 92% tittar på YouTube. 72% följer någon influencer. 67% konsumerar nyheter. 36% konsumerar böcker. Och väldigt många spelar spel och följer och tittar på andra som spelar spel. Det ska jag också ha med, för det är också en väldigt viktig del. Och i spelplattformarna finns det mycket kommunikation mellan barnen.